Hej på er! Då är det fredag och det är dags för veckobrevet. Förra veckobrevet blev ju inte av och det var ju för att vi hade en närträff. Så att vi var ju fullt sjå med att filma och håller ju just nu på att klippa de filmerna som jag skapade då. Jag kommer lägga upp dem när de är färdiga. Det kommer ske alldeles snart. Under närträffen så pratar vi lite grann om att arbeta med HTML. Och så tittar vi på era kampanjer också. Och det var ju väldigt kul att titta på dem. Och det hoppas att ni som var här verkligen fick någonting ut av det. För er som inte var där, ja, vi kommer ju se till att ni får feedback på era produktioner. Se till bara att lämna upp dem så fort som möjligt. Jag håller ju på att arbeta med HTML just nu. Och jag har lagt upp filmer om de olika delarna som man ska arbeta med för att få ihop en webbproduktion. Och jag har också lagt upp ett projekt. Och jag har lagt upp filmer om hur vi ska skapa det projektet från start till mål. Så ni kan titta på dem och följa dem steg för steg för att faktiskt få ihop det. Det är inte meningen att det ska bli S när jag håller på med HTML. Det är bara att du ska få en förståelse för hur du ska arbeta med HTML och vad det innebär att skapa en webbplats med HTML som grund. Sen så kommer ni också få lite mer filmer. Och de filmerna kommer ni få arbeta med stilmallar och CSS. Och vad vi kommer göra där är att helt enkelt ta stilmallarna och applicera det på det som ni redan har gjort i det här projektet. Så i steg två, projekt två, så kommer ni göra utformningen av det som ni håller på med just nu. Och sen så kommer vi till del tre. Där kommer vi då titta på er design som ni jobbade med när ni höll på med XD. Kommer du ihåg det? Där så skapar du ett utseende för en produktion, en kampanj. Och den ska vi då se till att utforma och faktiskt få fungera med hjälp av HTML och CSS såklart. Så det är tre steg i HTML-delen som vi kommer att jobba med. Just nu håller vi på att kolla på era närvaro, det vill säga hur ni ligger till med era inlämningar och sådär. Och Anja har skickat ut mail till er som ligger lite efter, så titta på dem. Och hör av er och så ska vi hjälpa er att se till att ni kommer i fas. För det är väldigt viktigt. Tiden går fort och snart kommer ni faktiskt komma till slutet av kursen. Så se till att kolla på det och titta på och ring oss och kontakta oss. För att se hur vi kan se till att du kommer i fas. Om det är så att du inte är i fas, såklart. Och i och med faser och så kommer vi faktiskt också till ett annat moment och det är utvecklingssamtal. Nästa vecka så kommer jag börja lägga ut tider för att ha utvecklingssamtal med er. Och det är en kvart som vanligt och vi kommer titta på vart det ligger och hur det kommer, vad du ska fokusera på när det gäller resten av kursen och vad är det för någonting som du vill uppnå med din utbildning. Så vi kommer titta lite på de här sakerna och diskutera vart du är på väg. Hur som helst så hoppas jag att ni får en härlig solig helg och så ses vi i nästa vecka. Hej så länge!